Glimt Sport presenteras i samarbete med Rooms Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. lb Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se. Och Värmlandstrafik. Ja, Då ska jag mig hjärtligt välkomna till Glimt Sport och ett nytt intervjumagasin här. Och vi har fått en gäst här som är distriktschef för Värmlands idrottsförbund, Thomas Sundenhammar. Välkommen! Tack så mycket! Berätta om SISU och vad ni gör för, för sporten. Ja, vi har ju ett antal olika uppdrag som vi jobbar med. Vi har... Det som är vårt distriktsuppdrag där vi jobbar med att stödja, leda, företräda idrottsföreningarna i Värmland. Skapa så bra förutsättningar för dem som möjligt. Sen har vi det som är vår utbildningsdel som, där vi jobbar med bildning och, och utveckling kan vi säga, i föreningarna. Ni har en del konsulenter som snurrar runt. Berätta lite runt det. Ja, vi har drygt tio konsulenter som är ute och är Eh, våra lokala representanter i kommunerna eh, och vår kontaktyta ut mot föreningarna i Värmland. Eh, och då är det de som är där och tittar vad det finns för behov som vi kan hjälpa till med. Och ja, då bara, kan det vara allt. eller alltså, grejer ja. ni eh, ja, Det okay. kan vara allt från att vi hjälper dem att skapa eh, utbildningar som de har behov av. Eh, vi kan hjälpa dem att eh, titta över hur jämställdheten ser ut i föreningen till exempel. Vi kan hjälpa dem med att titta över www som vi säger med vision, verksamhetsidé och värdegrund och, och göra processarbeten kring sådana saker. Jag vet att ni har ju sådana här jämlikhetsprojekt och sådär som, som ni har igång? Ja, vi har ett projekt som heter 50-50 som vi har gjort tillsammans med Värmlands innebandyförbund och Svenska innebandyförbundet där eh, föreningarna kan se över sin jämställdhetsdel i föreningen. Eh, och man kan göra det i samband med ett styrelsemöte till exempel. Mm. Killar håller på lägger en tjejer, vad säger du där? Ja, det är en sanning med det är klart modifikation. är tjejer som föder barn kanske, man och ja, ja, men man, allt, allt fler tänker. kommer tillbaka också efter mm. att de har fött barn. Också, så att, och har en väldigt positiv utveckling av det, eh, i resultatväg om vi tittar på det. Eh, jag tror att vi gör mycket i idrotten i Värmland. För, tar vi fotbollen som ett exempel så har man ju försökt att, att förändra den bilden i att man har tappat seniorlag men, men att man behåller flickorna längre i, i juniorverksamheten för att de ska hinna utvecklas bättre innan de får möta seniorer vilket är ett lyckat resultat för dem. Mm. Men, men ni vill ju ha många igång och det är inte elit? Det är inte bara elit. Vi jobbar inte bara med elit, det är ju en del av, av vår verksamhet. Vi jobbar ju med mycket mjuka frågor som jämställdhet som jag varit inne på till exempel. Vi jobbar med ledarskapsfrågor och då mer ur ett generellt perspektiv än med själva idrottskunskapen. Hur är man en bra ledare? Vi jobbar med Ja, ledarskapsfrågor, jämställdhetsfrågor. Vi har elitidrott som vi jobbar med. Där vi har en elitidrottsansvarig för oss som jobbar tillsammans med elitidrottsföreningarna för att hitta bra lösningar för dem. Mm. Vi jobbar med dopingfrågor. Där är vi ute mycket och föreläser för dem som går på idrottsgymnasierna. För att ge dem kunskaper i de frågorna. Där blir det mycket prat om kosttillskotten och alla de delarna i det. Så det, det spänner över ett, alla områden som berör idrotten egentligen som vi kan hjälpa till med. Mm. Hur kom ni in i detta själva, då? På det här spåret? Ja, väl... Sporten har ju de testat. Ja precis men jag är väl en sportfåne och nu får jag jobba med det som jag tycker är det allra roligaste som finns. Jag har alltid hållit på med idrott i, i alla dess former kommer från Filipstad där man har haft fantastiska möjligheter att prova på många olika idrotter med de anläggningarna som, som finns där. Så. Vad säger du nu då, nu när det är lite bekymmersamma tider för, ja, för världen, för sporten, Vad är, hur tänker ni där? Ja, det är en situation som, som ingen någonsin har varit i eh, och, och det här kommer ju att påverka oss, inte bara nu, utan lång tid framöver tror jag. Och det behöver vi nog titta på det, vad behöver vi göra nu rent konkret? Många drabbas ekonomiskt eh, på en gång. Men vi behöver också titta lång tid framöver. Eh, för hela... Eh, hur det här kommer att påverka oss långsiktigt, det ser vi inte konsekvenserna av idag, tror jag. Men, Vad tänker ni när det gäller det här? Eller, ni ligger i kontakt hela tiden med hälsomyndigheter och grejer. Får man lira, får man inte lira. Kan man träna? Ja precis. Vi följer ju noga vad som kommer från Folkhälsomyndigheten och, och, och myndigheterna här. Så att där samlar vi all information eh, på vår hemsida. Eh, RF har också en. Bara gå in och se så tittar ni. Precis, där hittar man den senaste informationen. Där har vi länkat vidare till Folkhälsomyndigheten. Det är viktigt här att vi inte går ut med några rekommendationer utan att vi hänvisar hela tiden till Folkhälsomyndigheten så att det är, det är deras rekommendationer som gäller. Men det var lite olika syn på i de olika fotbollsspåren? Ja, eh, vi ligger ju alla under paraplyet eh, Riksidrottsförbundet men alla de olika idrotterna äger ju sin idrott och den tränings och tävlingsverksamhet som finns där. Eh, så RF kan ju gå ut med de riktlinjerna eh, som, som kommer från Folkhälsomyndigheten men sen så är det respektive idrotts specialidrottsförbund som tolkar de reglerna och går ut med riktlinjer till sina föreningar hur de ska hantera aktiviteterna som de har i sina föreningar. Mm. Man kan säga, läs på er hemsida så förstår ni ungefär hur det ligger till. Där blir man länkad vidare så att man kan hitta rätt information. Mm. Mm. Nu Vad gör ni den närmaste tiden här? Hur, hur jobbar ni? Ja, tittar vi på utbildningssidan så har vi, har vi försöker ställa om till digitalt. Vi vill inte ställa in utan vi försöker ställa om erbjuder digitala lösningar så att utbildningsdelen ska kunna fortsätta. Så det är det vi jobbar mest med nu och hitta de bästa lösningarna för det. Vi jobbar med att ha kommunikation med kommunerna för att se vilka insatser de gör för att kunna stödja föreningarna i de här coronatiderna. Mm. Vad säger du från högsta, högsta regeringsnivå? När det pratas om att stödja föreningarna, Var, mm. är ni med och påverkar någonting där? Eller? Ja, vi jobbar ju Förbundena lokalt i olika regionen mm. med, med, med våra region och, och våra kommuner för att hitta bra lösningar för kommunerna. Sen är det ju RF då som jobbar med, med regering och så vidare. Men där har det ju kommit ett stödpaket eh, på 500 miljoner som, som eh, det kommer att komma ytterligare information om eh, närmsta dagarna här hur de ska hanteras. Så där blir det ju ett stöd som ska dels till elitidrotten, eh, eh, för där man har tappat eh, publikintäkter och så vidare. Eh, men det ska också vara ett stöd till eh, breddidrotten, eh, som också har tappat en massa med inställda kuppor och, och sådana saker. Mm. Det är ju inget spel och inga sånt knappt någon träning här, men det här är ju också ett sätt kanske för idrotten att gå samman lite mer och försöka och komma tillbaka när det väl rullar, att rulla starkare. Ja absolut, vi får ju använda Alla den här tiden. Alla får tid att lyssna på varandra lite mer. Ja precis. Och vi märkte ju direkt när, det, när de här inskränkningarna i mötesplatser och så kom att intresset för att mötas hos oss blev mindre. Men nu har det gått ett par veckor och nu märker vi att nu söker man den här kontakten igen för man vill igång och man vill utveckla. Och där genomför vi processarbete med föreningarna det vi kanske gjorde det fysiskt förut, så får vi skapa den digitala mötesplatsen nu, som vi kan fortsätta att göra det utvecklingsarbetet. Mm. Det blir ju mycket annat utom sport, men jag måste fråga, vad har du för några favoritlag i sport? Ja, jag är ju Liverpool-fan. Det är mitt favoritlag, alla kategorier. Okej, okay. Färjestad då? Färjestad följer jag naturligtvis, så, det gör jag. Och brukar ju se ett antal matcher varje år. så. Mm, för det blir en tomhet för människor där också, när sporten är borta. Då. Jag känner det själv. Det, ja, absolut. Det känns... man får en, själv får man ju en massa tid som man kanske inte hade förut när man valde att titta på, på idrott, så, som man inte har möjlighet att göra idag. Och det i sin tur skapar ju en, en frustration hos många människor, tror jag. Man har haft ett stort in, intresse som, som man nu inte kan odla, om man säger så. Så att det är nog inte helt, helt lätt för många nu som verkligen är insnöade på, på idrotten. Och Det ser man väl också när det kommer inslag från, det var väl något svenskt tv-bolag som ville börja sända fotbollsmatcher i Nicaragua för att det finns ett uppdämt behov av att se idrott. Tävling. Tävling ja. ja. Det lockar oss ju. Mm. Men det, det gör ju att vi kanske måste bli mer urdjuriska i situationen och samarbeta här nu de den de närmaste tiden. Jag vill inte se så långt fram utan jag hoppas att det kommer igång snart. Ja. Det hoppas vi allihop, att mm. det ska komma igång så, så snabbt som det bara går. Men anser vi väl ingen ljusning så sätt att vi ska kunna öppna upp. Sen får man se hur elitidrotten hanterar, om vi kan spela med den typen av idrott med bakom stängda dörrar eller hur det blir. Men, men det är inga indikationer på det än så länge. Vad har du för några tankar några tips här nu till, till de som är ute i stugorna här då, som gillar idrott och kanske vill fortsätta att, ja, att övervintra den här tiden? Ja, det är viktigt att fortsätta att röra på sig. Det får vi hitta Eh, kanske nya former på och, och kanske hitta nya, eh, prova på nya saker som vi inte har provat tidigare. Eh, och det är samma för våra föreningar. att, att Hur kan vi förändra våran idrott eh, och hitta andra lösningar för att vi fortfarande ska kunna mötas eh, på, ett, eh, på ett bra sätt och, och utifrån Folkhälsomyndighetens riktlinjer och hitta aktiviteter som, som vi ändå kan fortsätta med. Jag tror att det är jätteviktigt. Eh, att vi gör det och där kan vi vara ett stöd i, i den eh, utvecklingen av, av aktiviteterna. Och det är inte kommer... ni någon typ av växel eller något sånt där men kan, har man problem och tankar och funderingar så kan de kan man höra av sig till er och... Absolut. Eh, vi har ju våra konsulenter som har sagt ute och de är, eh, hjälper jättegärna till att och diskutera de här frågorna med och, föreningen. Och om de har varit runt lite så kanske de kan jämföra problem och ja, kanske precis, hitta lösningar enklare. Precis. Och vi kommer nog att göra någon sorts samling i respektive kommun där man kanske kan hitta samarbeten tillsammans, eh, föreningarna eh, och hitta gemensamma aktiviteter som man kan göra. Mm, vi hoppas på det bästa. Det får vi absolut göra. Mm. Thomas eh, Sundenhammar, distriktsidrottschef eh, Värmlands eh, idrottsförbund. Och stort tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Och Till er andra Ari, ni fortsätter väl att se glimt TV på eh, Zappa, Telia, kom hem sociala medier, Instagram, Facebook och naturligtvis på vår platsida sida glimt.tv. Ha en bra dag i dessa tider. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin Vi tar hand om era fastigheter KMS El lb Hus. Beställ vår nya katalog på lbhus.se och Värmlandstrafik